Har vi den. Där har vi den. Året var 1988. Det säger i alla fall årtiondet 80-talet som den här flugan var riktigt, riktigt het. Du kunde fiska, alltså det var alltid den flugan man föll tillbaka på om det var dåligt fiske. För alla hade den. Alla hade den i sin flugask. Fiskade du vid en sjö eller å och det kanske inte var någon annan som fick fisk, så fråga någon: vad har du för fluga? Fick alltid samma svar: Montana. Det var den som var het. Som alla hade. Men det var nog sista gången som jag använde Montana. Det var i slutet på 80-talet. Visst, jag har dem i min ask, men jag kan inte säga att jag fiskar med dem speciellt mycket. Men på den tiden så var det en Montana. Den var en Montana. Den var gult huvud. Det var en liten stjärt. Och man använde den. Man fick fisk på den. Sen började den komma i olika variationer. Alltså olika varianter, hybrider. Alltså den kom med grönt huvud. Den kom med rött huvud. Den kom med orange huvud. Den kom till och med Marabou-stjärtar. Jag tror att den kallades för Hökensås Montana då. Det började spåra ur. Många tyckte att det blev till det bättre. Säkert, jag vet att den används idag med Marabou-stjärt väldigt mycket. Mer än originalet tror jag. Så kommentera gärna nedan. Vad använder du? Använder du Montana överhuvudtaget? Idag ska vi ta reda på om den fortfarande fungerar. Jag har ju fortfarande den uppfattningen att den inte har varit het sedan 1988. Det är min personliga åsikt. Men vi ska se idag om jag har fel. Jag ska köra med bara Montana idag. Jag har med mig ett klass 5-spö. Jag ska köra med den lilla original, gul. Och så har jag med mig ett klass 7-spö där jag ska köra en större Montana med en Marabou-stjärt. Så vi får se om jag har fel. Jag ska gå bort till den berget, sätta med det. Jag lägger spöet här så länge. Ja. Det är inte ett liv på ytan. Det är precis som sjön är tom. Men det vet vi att den inte är. Plus att där är den. Jag ska göra en video om de här flugorna. Det kommer att komma på kanalen. Det här är faktiskt flugor som är
Jag vet att det är många som har gjort den. Liksom, de här är Ullaridsflugor. Jag fick dem i julklapp. Och jag har aldrig använt dem. Men det är många intressanta här. Om vi tittar in i den här kameran här. Så det finns många kul. Och prova. Jag ska inte prova dem idag. Jag ska testa dem i ett separat avsnitt. Fick dem i julklapp om min äldste son. Som naturligtvis inte kan något om fiske. Så att jag gillar asken. Men jag tycker det är många som ser helt okej ut. Så jag skulle vilja prova. De är säkert lite heta som Montana. Fan vad jag dissar. Men Montana var en fluga som jag verkligen älskade för. Jag ska visa. Här har jag liksom originalet. Det här är originalet. Liksom. Här är originalet. Nu ska jag zooma in ordentligt här. Så ser originalet ut. Med den stjärten. Gula. Och det svarta huvudet så. Svarta som går över det gula på huvudet. Några lite hackel här fram. Det är originalet. Sen har jag även, och den tänkte jag köra på klass 5. Men sen har vi den här då. Som kom sen då. Med lite orange är det väl. Inte rött, orange. Sen har jag även dem i mindre varianter. Det är nog grönt. Med en sån Marabou. Jag håller på med de här montanerna här. Och sen har jag de här varianterna. Lite mindre även med Marabou bakar då som jag har klippt ner. För de var så jäkla stora. Men vi ska sätta på så småningom. Jag vet inte om det är aktuellt just nu faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Men vi ska köra med. Vi ska nöta på. Men vilken dag. Vilken dag. Kom här. Jaha. Så fick vi lägga ut det på Facebook. Jaha. Ja. Så lilla tid att ta sig hit. Ja. Gött att se dig. Tjenare. Tjenare. Ja. Här står man ju fint. Ja. Så jävla ytligt bara de här flugorna.
Det blev Kroksjön runt och helt genomblöt. Och det var precis stendött. Så att jag träffade ju Anders. Han är här och fiskar på en brygga jämte mig här. Så vi sa att vi åker till Böljesjön istället. Det är en hel del. Det är ett gäng som fiskar där. Det är säkert 5-6 personer här nu. Så det är en del folk, men vi har ändå fiskeplats. Så att vi ska fortsätta med vårt Montana mission, kan man kalla det så. Så ska vi försöka få något. För här har jag i alla fall sett fisk. Med en gång vi kom ner så var det vak här. Och jag såg ingenting i Kroksjön på hela den tiden jag var där. Jag har ändå varit där i 6 eller 7 timmar. Kroksjön. Och gick runt hela sjön. Så att jag ska avsluta här ikväll. Nu kör vi. Här är lite aktivitet i alla fall. Det är den där ute. Jag kan nå dit med den här. Det går flera stycken här. Motvind. Hyfsat ändå. Och se vad jag har för någonting med flygaskar här. Nej, jag sätter på en flickslända. Där har vi den. Där har vi den. Äntligen. Det är öring eller? För den hoppar ju inte. Det här är typiskt öring. Nej, vad är det här för något? Det är något annat. Eller? Får en sutare eller något. Ha? Ja, det är något sånt. Nähä. Vad kan det vara då? Nej, det är några regnbågar kanske. Inte in i näckrosorna. Nej. Åh, herregud. Det var den det. Den får jag ju aldrig upp. Jo, han simmar fram ut igen, eller?
Ja, den var inte stor. Den var inte stor. Och en liten regnbåge. Han får gå tillbaka. Det var en liten rackare. Eller ja, liten är den. Så jävla liten. Nej, inte klarat sig. Okej. Det blir en liten. Det är nog min minsta i år, men den var lite trasig i munnen här. Så att den hade inte klarat sig, tror jag inte. Så jag får ta det. Det blir en liten lunch. Det tog nu 9-10 timmar i alla fall innan första fisken tog idag. Men inte på Montana, utan det blir en gröna flickslända som vi såg i förra videon. Montana gick inte, alltså det. Så att nej, men jag ska köra en liten stund till så får vi se om det kan bli något mer. Är de här ute precis utanför. Okej, jag fick ta ut kameran hit i ljuset för det är lite mörkare inne i skogen. Men vilken otroligt lång dag det har varit. Det är sent, det börjar bli sent och jag har nog varit ute i 12 timmar idag. Det har blivit en liten rackare. Montana gick ju inte så där superbra med. Men vi får ge det en chans framöver igen. Men glöm inte prenumerera på kanalen. Gå in och kolla på shoppen. Kepsar, tröjor. Så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.